Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Här kommer favoriten 5 Steady Roger till ledningen för nummer 1 Nixon Håleryd. Längre ut har vi nummer 6 Great Shadow. Invändigt finns 3 Kon-Tiki Evolution och nummer 4 Kookaburra Cherie. 5 Steady Roger med 6 Great Shadow på utsidan. I rygg på ledaren nummer 1 Nixon Håleryd. Upp till första 500 meter efter en 12,5. 5 Steady Roger, 6 Great Shadow. I rygg på ledaren nummer 1 Nixon Håleryd. Nummer 5, Steady Roger, 6 Great Shadow för 1 Nixon Håleryd och nummer 4 Kookaburra Cherie. Sedan är det 3 Kon-Tiki Evolution. Utvändigt är nummer 2 Patrick Silvio har i sin rygg nummer 9 Forever Rise. Passering 1000 meter, 13,5. Vi börjar strax sista varvet. 5 Steady Roger, 6 Great Shadow. För 1 Nixon Håleryd och nummer 4 Kookaburra Cherie. Sedan i rygg där 2 Patrick Silvio har invändigt nummer... Diskvalificerad nummer 11 Irmas Cash, Ken Ecke. 850 meter till mål. 5 Steady Roger, 6 Great Shadow. För 1 Nixon Håleryd, 4 Kookaburra Cherie som har 2 Patrick Silvio i rygg. Invändigt finns 3 Kon-Tiki Evolution i andra spår nummer 9 Forever Ice. Där bakom också nummer 10 Star Cash. Så är det angrepp i tredje spår från nummer 4 Kookaburra Cherie med där bakom 2 Patrick Silvio och där bakom nummer 9 Forever Ice. 5 Steady Roger leder, 6 Great Shadow på utsidan. I tredje spår 4 Kookaburra Cherie. I rygg på ledan finns nummer 1 Nixon Håleryd. I fjärde spår angriper nu nummer 2 Patrick Silvio. Först in på upploppet, nummer 5, Steady Roger. Långt ut kommer 2, Patrick Silvio. 5 Steady Roger leder, här kommer 2, Patrick Silvio. Nummer 2, Patrick Silvio har kopplat greppet och är på väg att avgöra före nummer 9, Forever Ice. Nummer 2, Patrick Silvio.